Jag får så ont i pungen. Man ska inte sitta på pungen. Hej på er! Idag på vinhyllan.se så har vi faktiskt en gäst med oss. Kalle har tagit ledigt. Och den ärade gästen heter Roberto Vacchi. Men jag tänkte att han skulle få presentera sig själv. Ja, Roberto Vacchi heter jag, italiensk påbrå. Jättestolt att få vara med här i vinhyllan.se. Vad kul! Mm. Roligt projekt ni håller på med. Jag har sett era filmer tidigare och klart, jag är lite nervös. Jag är ju liksom ingen kock direkt, men lite mat kan jag laga. Och då blir det gärna lokalt liksom från där jag kommer ifrån. Ja, vad kul! Vad tänker du bjuda på idag då? Ja, idag hade jag tänkt bjuda på pasta pesto ai gamberetti, alltså med räkor. Och peston just, det är ju, man gör ju pesto, den gröna peston är ju alla genovese. Det är ju liksom, Genoa är ju huvudstaden i Ligurien där La Spezia ligger. Okay. Och även i La Spezia där mina föräldrar kommer ifrån och där jag har bott några år. Mm. Så är ju peston liksom återkommande i matlagningen. Så det är ju, vi ska göra egen då, va? Vi har inte varit och köpt någon burk på affären. Nej, utan bra. Det är en egen tillverkad pesto. Och sen ska vi har ju färska, fräscha räkor som ska skalas. Och så ska vi mixa ihop allting. Mm. Förhoppningsvis blir det gott också. Ja. Till dess i alla fall så har vi valt ett vin idag. Ett amerikanskt vin. Så jag hoppas att du känner att det är okej med ett amerikanskt vin. Men det här är ett fatlagrat chardonnay-vin som vi tror kommer att passa jättebra till den här maten. Så jag tänkte att vi skulle prova vinet först så du vet vad du har för smaker i vinet också. Ja, okej. Okay. Mm. Fantastiskt. Börja med det bästa kanske. Så får vi se vad du tycker om det här amerikanska vinet nu då. Mm. Hur gör man nu då? Jo, nu ska du snurra glaset. Titta, du... Vad händer då? Direkt. Jo, för när du gör det, då frisläpper du aromerna i vinet. Ja. Så det är faktiskt ganska viktigt att du snurrar vinet. För att det behöver syre för att du ska frisläppa de här aromerna. Okay. Så du gör oftast vinet... har man ju bara bråttom, man vill ju bara dricka. Ja, eller hur? Så man glömmer bort det där med aromerna. Du gör vinet en stor tjänst genom att göra så här. Ja. Och sen stoppar du ner näsan utan att dra vin i näsan. Nej, precis. Inte som ett sugrör liksom, utan... Nej. Och så ska du inte dricka. För sent. Först ska du tala om för mig vad det doftar. Jaha. För du använder berätta liksom... för dig vad det smakar. Ja, precis. Men då använder du nästa sinne. Först så tittar du. Sen doftar du och sen smakar du. Du doftar lite mogna frukter, lite ananas, lite mango. Okay. Och sen känner man lite fattoner i det också för att det är fatlagrat vinet. Mm. Mm. Nu då? Nu får du smaka. Oj, du, ja, nu hörde jag du... Ja, jag gurglar ju runt lite grann för att alla smakar. Det gjorde inte jag kan säga. Nej, för när man låter det glida förbi, liksom man inte gurglar det, då känner man inte syran lika bra som när man gurglar då. Så det är därför jag gör det. Ja. Ja, det kan ju låta lite småäckligt. Ja, precis. Jag tänker man sitter på någon krog så här. Ja, en del kan låta ganska rejält när man provar vinet. Okej. Okay. Men det här känner du, och det känns ganska högt i alkohol också. Känner du det? Nej. Vad menar du? Ja, absolut. Bra syra har det. Ganska fylligt. Och jag tror att det här kommer gå jättebra ihop med... Först då du har osten som är fet och salt. Och sen har du peston då med mycket örter som du hittar i vinet också. Så jag tror det här kommer gå jättebra. Proffs. Men, innan... Det är så härligt liksom, just att få veta varför du tycker att det här kanske passar just med den rätten som du ännu inte har smakat. Ja. Innan vi kör igång så undrar jag om du skulle kunna tänka dig att ta på dig vår vinhyllanskjorta. Kan inte bara stå i en vanlig t-shirt. Nej, eller hur? Mm. Så nu får du känna dig som hemma. Så det är ju en pesto vi ska göra nu. Ja. Och då har vi mortel, givetvis. Vi har ju basilika. Mm. Vi har flingsalt. Vi har också vitlök som vi ska ha till. Mm. Sen är det pecorino och parmesanost. Mm. Och så pinjenötter. Det är själva peston då, ingredienser till det. Mm. Sen har vi linguinepasta till det. Ja. Och räkorna ska vi liksom steka på lite grann.
Med fördel kan man ha kanske lite konjak i och så vidare. Det har inte vi idag, tror jag. Utan vi kör med lite extra mycket vitlök istället. Ja, okay. Och sen när vi är klara med det och pastan har kokat upp nästan al dente, då ska vi lägga pastan i med räkorna i traktorpannan. Och sen så har vi lite utav vattnet som vi har kokat pastan i, som vi häller i, så att pastan blir al dente och klar. Och det sista vi gör, det är liksom den fräscha, fina, gröna peston som ska till. Och då är vi färdiga med det. Ja. Ska vi köra? Då kör vi. Yes. Så, nu är det lite sörjigt sådär. Ja. Det är som en vitlökskräm. Ja, precis. Det blir det. Det ska ju liksom, vätskan ska ju fram både i vitlöken och i basilikan så småningom. Ja, okay. Så det här är då det äkta sättet att göra en pesto? Det är det jag kan. Ja. Jag tänker, alltså, ditt italienska påbrå här. Fördomsfullt då att alla italienare älskar mat? Ja, finns det någon... alltså jag kan väl säga så här att större delen av mitt liv så har jag inte lagat mat. Okay. Men sen kom jag till en period där jag var tvungen att börja göra det. Och då har jag tyckt att det har varit väldigt, väldigt roligt. Okay. Och extra roligt är det när man får höra av framförallt ens barn som är lite... ja, men de kan ju vara kritiska mot en. Ja. När de tycker nästan varje gång att, vad gott det var. Mm. Och det är ju det som är så roligt då. Ja, absolut. Ja. Sen att man får testa lite grann. Det är klart att jag följer ju ofta recept och så vidare. Men jag tycker ändå det är lite roligt att ge en egen touch i själva rätten då. Nu är det du och jag bara som ska äta, men det kan ju vara... liksom bra och tvätta av dem lite grann, eller torka av dem. Mm. För tvätta av dem, då blir de ju bara lite mjuka och sunkiga så där kan jag tycka. Så det är bättre att torka av dem. Eller om man ska tvätta av dem så låter den torka ordentligt på en, okay, på en trasa. Mm. Men det är bara du och jag som ska käka, så vi tjoffar i det på en gång. Okej. Okay. Eccoci! Okej, okay. Förmodligen betyder det, nu kör vi. Såja. Såja. Nu så. Nu så. Det doftar ju redan väldigt gott, fast det doftar ju gott av alla ingredienser här. Det doftar Italien, en pesto. Och som sagt, det här är ganska typiskt för Genua, La Spezia, liksom, ja. Sestri. Och då, eftersom det är ju både Genua och La Spezia är också en kuststad, liksom, så... känns det ju fräscht att ha lite räkor också. Då har jag i lite pinjenötter här då. Det ska ju med fördel ha lite salt i också när man har i basilikan. Men missar man det, då kan man ha i efteråt. Ja. Smart va? Vilken tur. Ja. Då ska vi se. Nu blir det ost. Nu blir det ost. Och ungefär en... det är ungefär en deciliter någonstans. Vad var det som liksom fick dig att... vad var det som drev dig där? Vad var din motivation liksom? Med cykelsporten? Berätta, ja. Nej, men alltså jag gillar ju sporten på grund av att... ja, men den har så mycket. Okej. Okay. Och jag vet ju att till en av ingredienserna är att man får vara ute. Det är en frihetskänsla. Ja. Men sen, alltså många som tittar på cykelsport idag, som jag får kontakt med via sociala medier och så vidare. De uppskattar liksom arenan som cykelsporten bjuder på. Det är egentligen någon stadion liksom i någon storstad eller att det är någon plätt de håller på. Utan det är ju liksom, det är berg, det är... det är ju fantastisk natur i Italien och de tar sig igenom hela Italien till exempel på Giro d'Italia. Det är ju otroliga bilder. Mm. Så många känner ju att de är med på en resa också. Sen är det ju fartfyllt, det är mycket taktik, det är teknik. Alltså det är en individuell sport med en jättestor del lagsport också. Så jag tycker liksom helheten är ju suverän alltså. Mm.
Sen, ja, jag gillar allt, alltså hur man klär sig som cyklist och även om många tycker det är lite fjompigt att man har tajta kläder och så vidare. Jag tycker det. De är bara avundsjuka på oss. Eller? Ja. Alla vill ha sådana kläder. Det var faktiskt dit jag skulle komma nu, det där med kläderna. För att jag cyklar ju inte sådär jättemycket själv måste jag erkänna, även om det är bra motion. Ja, det är jättebra motion. Men det är just det där att det gör ju lite ont på vissa kroppsdelar. Ja. Eller hur? Ja, det är ju så, va? Mm. Och en del är ju ganska bryska liksom, när de frågar om saker. Varför, hur ska jag göra? Jag får så ont i pungen, till exempel. Och då brukar jag svara att man ska inte sitta på pungen. Okay. Konstigt, va? De gör liksom lite fel. Ja, jag förstår. Jag vet inte om vi ska ha med just det. Den delen. Ja, men okej. Okay. Mm. Ja, det är ju en ganska... Kom du av dig? Ja. Jag kom av mig lite där, ja. Och sen fick jag en tanke över vad frågar kvinnor då, liksom. Ja, precis. Nej, men alltså, det vill vi inte veta. Nej, det vill vi inte veta. Mm. Nej, men till och med... Det är väl klart att även jag som har cyklat så länge, det är ju inte smärtfritt hela tiden. Nej. Utan det gör ju lite ont här och var. Ja, okej. Okay. Mm. Gott med ost. Oj. Voilà. Nu är nog klara med osten. Och nu tillsätter du olja. Olio d'oliva. Lite i taget. Vill du smaka? Ja, självklart, självklart. Woho! Det smakar vitlök, bland annat. Mm. Så först är jag i lite olivolja i stekpannan. Och sen smaksätter jag den lite grann och drar en vitlök runt några varv. Så det blir mycket vitlök i det här kan jag säga. Men buonissimo. Sen steker jag på, räknar lite grann i det här. Sen när pastan nästan är klar, då har vi i den här, har i lite av vattnet som vi har kokat pastan i. Och så får den bli klar tillsammans med räkorna helt enkelt. Ska vi inte med? Mm. Det är så. Dags att prova igen. Nu är det perfekt. Vattnet är borta. Nu har man liksom att det är pastan som börjar steka. Byter vi ut den där mot den här som är mycket snällare. Och pesto är ju väldigt... Alltså blir det för mycket så blir det väldigt starkt. Så man får ju vara lite försiktig. Och inte ha i allting på en gång. Dags för upplägget. Japp. Yep. Carina, ja. Eftersom man inte är kock, vet du, så får man ju göra en sån här innan och hoppas. Jag vill smaka först innan jag smakar med vinet, så jag tar lite pasta och en räka här. Vad säger du? Mm. Så det är ju som ett smäck det här. Jag blev lite orolig när hon... Nej, det var mer så här, ja. Ja, men mi piace moltissimo. Buono però, eh? Man känner ju, förlåt, osten så bra. Och det är det som är lite meningen. Sen kanske man inte ska bräka på hur mycket som helst. Runt med aromerna.
Ner med näsan. Mm. Sen får du smaka. Tänka vad det är för dofter. Ja, exakt. Det här är, jag tror att det är den godaste lunchen. De senaste dagarna faktiskt. Ja, det känns faktiskt riktigt bra det här. Men kände du, för smaken på peston var ju väldigt sträv, liksom var utan lite för mycket. Mm. Men när man har liksom kokat ihop allting och blandat ihop allting så blir det ju väldigt bra. Ja, exakt. Men jag är så förvånad över att jag känner osten så väl. Mm. Jag skulle inte vilja dra mer ost på det här, utan jag tycker det här är perfekt. Ja, men då kanske det blir att det smakar parmesanost. Ja, precis. Bara. Och det ska du ju inte göra. Nu har den så väl integrerad i rätten. Och sen det låter proffsigt det jag sa, tror jag. Jättebra. Jag hoppas det. Nej, det här tyckte jag var superbra. Verkligen, verkligen. Och så det här fetan. Alltså att det är en oljig rätt, en feträtt. Ja. Osten är också fet och du har sälta. Och det gör sig bra med syren i vinet. Vad tyckte du? Jättebra. Jag älskar ju vitt vin. Jag är mer och mer gott åt det hållet, så att säga. För det är så fräscht liksom, med vitt vin. Mm. Och det här var verkligen, verkligen god. Mm. Mm. Grymt. Ja, Det är fler personer i studion. Undrar om de är lite sugna. De får vänta lite. Ja, precis. Ja. Jag tänkte fråga bara, vad är det konstigaste du har gjort mat på någon gång? Alltså back in the days så gjorde jag någon pastasås. Det var första gången tror jag lagade mat. Mm. Och jag skulle imponera på en tjej. Jag var väl kanske 15 år. Mm. Och det blev fruktansvärt äckligt alltså. Okay. För jag hade nog bara krossade tomater tror jag som jag kokade upp. Jaha, och hade i pasta. Mm. Ja. Okay. Så det var väl kanske det värsta som jag har gjort. Okej. Okay. En av de märkligaste jag har ätit, pastarätter, det är ju, jag var med min familj och min kusin och morbror i Venedig. Mm. Och så hon har gått på universitet, så hon hittade liksom alla små gator där inte turister går. Okay. Så hittade vi en pytteliten restaurang. Mm. Och där bjöd hon då på pasta med bläck från bläckfisk som sås då. Okay. Och det såg ju inte speciellt inbjudande ut. Nej, och smaken var väl också lite annorlunda sådär. Men jag fick i mig hela pastarätten. Jag är så fascinerad liksom av er som kan det här. Alltså, du är sommelier. Du visste ju precis vad vi behövde till det här. Om jag hade bjudit på en pasta med sig... Jag brukar göra en sås med salsiccia. Korv som är... De kan ju vara mer eller mindre starka. Liksom. Mm. Vad hade du då? Hur hade du tänkt då? Ja, det här med hettan i mat kan vara lite tricky ibland. Så vad du behöver då är sötma för att klara av den här heta konsistensen då i maten. Så då behöver du ett vin då som har fruktighet. Och du skulle kunna ha tagit faktiskt ett halvtorrt vitt vin också. Mm. Men då försvinner aromerna lite för mycket där med salsiccian. Så då är det bättre att du tar ett rött som har en tydlig fruktighet och väldigt låg i tanniner. Mm. Så ingen Barolo till exempel. Det blir det som bara det bara slår emot liksom. Så att du behöver lite grann sötma i vinet då. Mm. Mm. Är det en myt det här med att när man äter typ sån här rätt med lite fisk och så vidare, då är det vitt och rött har man bara liksom när man äter kött. Är det en myt? Det är det väl. Det skulle jag vilja påstå. Det är en sån här kvarleva hos många från tidigare. Men det finns inga såna regler längre. Utan vad ska man säga? Experimentera istället. Och det finns massor med röda viner som passar till fisk. Och det finns massor med vita viner som passar till kött också. Mm. Så det gäller att liksom veta hur smakar det här vinet? Hur är det gjort? Vad är det för druva och så vidare för att kunna kombinera det då? Men fastna inte vid det. Nej. Jag hoppas att du gillade min mat. Och, jag tyckte jättemycket om din mat. Men grejen är så här, att oavsett vad hon säger, hör de inte av sig än, då vet jag vad hon tyckte. Hör de av sig igen, då tyckte hon nog om det lite grann. Vi får se om jag dyker upp igen. Ja, för mig är du jättevälkommen tillbaka, absolut. Det var fantastiskt kul att få vara med, verkligen. Tack så jättemycket. Det var superkul att ha dig här. Mm. Skål! Så, yes. Skål! Ska man slå i glaset? Nej. Nej. Ha! Fick jag lära mig något nytt igen då? Skål! Kör vi!